här i centrala Uppsala. Man kan se slottet här bakom oss. Och jag heter Klara. Och jag heter Anna. Och vi jobbar på Biotopia. Och vi ska prata om ett jätteroligt litet däggdjur som man kan hitta lite överallt. Yep. Ja. Men som man inte ser. Nej, som man inte ser. Det är ett mystiskt däggdjur. Vill du säga vad det är för något? Fladdermöss. Fladdermöss ska vi leta efter. Och jag känner så här, när du sa så här, vi ska vara vid domkyrkan inne i stan i november. Då tänkte jag, är det så smart? Jag kände mig lite skeptisk. Jag tänkte så här, inne i stan och vill de liksom inte ha vatten? Och i november har de inte gått och lagt sig för länge sedan. Ungefär så tänkte jag. Ja. Fladdermöss går ju dvala på vintern. Så att det är ju helt klart så att de flesta inte är uppe nu. Men det finns en som flyger runt en del nu. Och som faktiskt tyr sig lite till stan på hösten. Okay. Och det är den vi ska leta efter. Okej. Okay. Och vad heter den då? Gråskimlig. Gråskimlig, det var ett fint ord. Den är lite fin. Ja. Och den har ett ganska roligt beteende nu på hösten. Så man kan faktiskt höra den även om man inte har en detektor. Ja. Annars så hör ju inte vi fladdermöss. Nej, för de har ju ljud som är för höga för att våra öron ska höra. Men gråskimlig har ett socialt ljud som den faktiskt hör. Wow, spännande. Så vi kommer höra dem, men vi testar också med en detektor. Vi testar med en detektor och ser om vi kan få något utslag. Spännande. Ska vi gå och kolla nu på den? Ja, kul. Kom så kör vi. Yes. Ja, det krävs ofta att man har lite tålamod när man är ute med en fladdermusdetektor. Vill man ha lite extra god chans så kan man ta sig ut till vattendrag. Många fladdermusarter söker sig nämligen till vatten där det finns gott om insekter. På displayen av detektorn kan man se vilken frekvens som den är inställd på. Och genom det här kan man också arta fladdermusen. De låter nämligen på väldigt specifika frekvenser, de olika arterna. Ser du var den försvann? Ja, där. Nu. Där. Och här fick vi plötsligt höra en större brun fladdermus som har ett väldigt speciellt ljud. Oj, den är verkligen här också. Större brun fladdermus är faktiskt den största fladdermusarten som vi har i Sverige. Där var den, va? Eller? Nu har jag den med örat. Du har den med örat. Alltså. Den här förstärker lite så det kan. Kan du inte vara här någonstans? Ja, det är stor. Den ser mörker. Ja. Nu hör jag den. Ja. Det lät som lite så här glittrigt. Ja, lite glittrigt. Är det mer saker som hotar fladdermössen? Det största hotet skulle jag tro är vår förändrade land, alltså landanvändning. Ja, okay. Att man, de vill ju ha insekter. Mm. Så det som är bra för insekter är oftast bra för fladdermöss. Ja, okay. Om man så säger. Myggor och flugor och nattfjärilar och liknande. Så vatten i landskapet. Små. Just det. Nu hör jag. Ska jag sätta på den här så du hör också? Ja, för jag är ju handikappad när det gäller det här med hörsel tydligen. Vi är alla olika. Ja, precis. Wow.
Ja, nu ska det faktiskt bli lite skönt att komma in efter man har stått och frysit lite grann med den här detektorn. Men om ni blir sugna på att testa sådana här detektorer så har vi sådana att låna ut på Biotopia. Och det är ett väldigt kul sätt att komma nära de här häftiga djuren som finns omkring oss. Ja, och om man också vill vara lite schysst mot fladdermössen som har det lite tufft. Det är lite brist på mat, det är lite brist på bostad, det är lite brist på mörker. Så kan man göra lite olika saker. Man kan till exempel bygga en holk, en fladdermusholk. Man kan kanske släcka sin utomhusbelysning. Den kanske inte måste vara igång hela sommaren till exempel. Så blir det några mörka timmar i alla fall för fladdermössen. Och sen så kan man ju gynna på alla möjliga sätt, kan man gynna insekterna. Ja, så jag ska ta och släcka den där på en gång faktiskt.